så kallt när jag vaknade i morse, så var det 7 minus och jag fryser så mycket. Det har inte snöat, men det är väldigt mycket frost på allting. Och det ska nog snöa imorgon eller övermorgon. Det ser så fint ut på taken. Jag tänkte att jag skulle göra en liten peeling av huden. Jag kommer använda den här enzympeelingen. Det är ett pulver som... Eller inte ett pulver. Alltså det är typ små korn som man tar ut så här. Och sen tar man på lite vatten. Och så blandar man ihop det, så löser kornen upp sig. Och så blir det en så här luddrande rengöring som exfolierar huden. Och den är väldigt mild, vilket jag älskar för att jag har väldigt känslig hy. Och sen är det bara till att skölja av den. Eftersom jag har väldigt känslig hy så gör jag inte så här peeling och exfoliering så ofta, utan kanske 2 gånger i månaden. Jag tror att jag ska spela in en Get Ready With Me kanske till Instagram och TikTok. Get Ready With Me för att hämta ett paket. Detta är min favorit BB cream. Nu ska jag välja kläder. Det är ett heldagsprojekt just nu i princip. Det går i princip inte att hitta någonting i den här högen. Jag är av med ett par byxor och jag har ingen aning om var de är. Allting är ju bara huller om huller här. Alltså det går inte att hitta någonting. Just dessa kanske. Alltså jag kan inte hitta de byxorna jag letar efter. Men jag hittade lite jeans. Alltså jag är sånt här jobbigt mellan ting just nu. Mina byxor, antingen är de för stora eller så är de så här aningen för små. Jag kan liksom knäppa dem och sånt, men de sitter väldigt tight. Typ som de här. Kanske om man så här töjer sig under dagen. Men de är liksom inte särskilt bekväma. Alltså det var en jävla fläck här på knäet. Jag försökte tvätta med galltvål, men jag får fan inte bort den. Men nu ska jag ta mig till ICA. Jag har ett paket där. Jag vet faktiskt inte varför det har hamnat på ICA, för jag tog hem leverans. Så det borde ha kommit hem till dörren. Och om det är större paket så ställer de alltid paketen bredvid dörren. Tack. Alltså jag har fan inte gjort för det här klimatet. Ska jag vara helt ärlig så vet jag knappt ens vad som är i det här paketet. Jag har ju klagat på detta innan, men min hud är ju totalt kaos just nu på grund av kylan. Och min rosacea blir så himla mycket värre. Jag är liksom illröd i ansiktet typ konstant. Och det bränner och det sticker och det är bara inte en rolig upplevelse. Jag har inte haft en bra dagkräm för den här årstiden överhuvudtaget. Men jag bara fortsatt att använda det jag har liksom. Jag ska använda upp det, det är onödigt att köpa nytt och bla bla bla. Och sen min Zikaplast tog slut för någon månad sedan. Eller det var bara så här jättelite kvar och så ville jag spara det för absolut nödläge. Och så tänkte jag så här, men jag bara använder det andra jag har och står ut. Onödigt att köpa, men alltså jag behöver hjälp. För min hud mår inte bra. Så jag köpte 2 stycken Zikaplastbalmer från La Roche-Posay. Det här är ju alltså mirakel. Jag älskar den här produkten. Jag vet inte hur många förpackningar jag har haft. Jag tror nog aldrig jag kommer hitta någonting som jag älskar så mycket som den här. Och den här är perfekt om man har väldigt känslig hud som jag har. Om man har problem med typ rosacea, eksem, eller om man har blivit irriterad på något sätt. Jag har ju de problemen typ konstant. Just för att jag har rosacea och väldigt känslig hy. Alltså den här hjälper mot allt. Så fort jag tar på den här har jag märkt nu när huden liksom så här har ballat ur. Jag tar på
Oj. Jag tog på den där och rodnaden bara lägger sig. Det kliar inte, det sticker inte. Det gör liksom inte lika ont mer. Alltså det är bara så här, räddaren i nöden. Jag behöver den i mitt liv. Och sen så köpte jag även en dagkräm. Den här har jag haft innan. Den är också från La Roche-Posay. Protective Soothing Moisturizer. Så här ser den ut. Bara så här en mycket fetare dagkräm. Den här är Rich. Det finns en vanlig också som inte är lika fet. Men den är också så här superbra om man har väldigt känslig hy. Jag ska byta till mjukisbyxor för jag orkar inte gå omkring med de här tajta byxorna hela dagen. Jag får ta på mig dem sen igen när jag ska köra och handla. Sådär. Mycket bättre. Jag har spelat massa Stardew Valley. Jag hinner ju liksom inte spela någonting de här dagarna när jag sitter och redigerar. Utan det tar verkligen hela dagen. Jag passade på idag. Och sen så har jag även varmt lite mat. Alltså det är ju knappt någon mat kvar. Så det är bara så här jättelite potatismos och lite ärtor. Men jag ska åka och handla. Se bakom mitt hem så jag har bilen. Men jag ska bara vänta till lite senare. För det är så himla mycket folk som kör och handlar efter de har slutat jobba. Så här mellan 5-6 så är det så himla mycket folk på Maxi. Så jag väntar till lite senare. Jag har redan hunnit skriva inköpslistan. Jag ska inte handla jättemycket för att jag ska handla igen på fredag. För att då ska jag handla inför en video som jag ska göra på lördagen. Så ja, vi får se. Det blir inte jättemycket där jag. Kolla, 6 minus, fy fan. Tycker ni om att se på mathals? Jag vet att det är en sån jättedelad fråga. Vissa älskar att se vad andra har handlat och vissa tycker inte alls om det. Oliver, jag är ju besatt. Jag köpte en proteinbar. Vad var det här för smak? Salty chocolate. Jag ska på second hand imorgon, jag är så taggad. Jag ska leta efter lite juldekorationer och jag ska även kolla på kläder. Men jag kommer vara iväg ett tag och jag kommer behöva ta bussen och sånt så jag vet att jag kommer hinna bli hungrig. Så jag tänkte ha med en sån här bananer. Jag köpte en jäkla massa nudlar. För jag, alltså jag är så trött, jag orkar inte ställa mig och laga mat riktigt. Så jag tänkte vi får äta snabbnudlar. Sen har jag köpt lite andra grejer att lägga till och ha till. Men som grund så har vi nudlar i alla fall. Förra månaden och den här månaden har varit väldigt intensiv. Jag har haft mycket att göra. Så jag har bara haft mycket att göra. Mycket har hänt. Vi stressade, vi tröttade, vi orkar inte så mycket. Så vi försöker bara underlätta så mycket som möjligt. Och då är snabbnudlar nice. Plus att det är så jävla gott. Det är typ min favoritmat. Jag köpte 2 stycken såna här potatisgratäng för det är extra pris. Jag ska även göra matlådor till Sebbe idag. För det har inte blivit gjort för vi hade rester. Och alltså, ni hör, allting är bara så här ur ordning, ingenting gör såna här när det egentligen ska. Jag längtar tills januari när jag är tillbaka i mitt så här riktiga schema igen. Jag köpte bananasås till nudlarna, mina nudlar, så tänkte jag ska ha i sojabönor. Sen så tänkte jag även koka ägg och ha till. Jag köpte kyckling till Sebbe att ha till potatisgratängen och även till snabbnudlarna.
så himla skönt. Nu är jag färdig med alla måsten idag. Jag är faktiskt så taggad på nudlarna. Jag köpte från ett annat märke som jag aldrig har testat innan. Jag köpte 5 sådana för att testa. Så vet ni vad jag gjorde? Jag kokade ju ägg. Så att jag timer på 8 minuter. Timern gick. Och så skulle jag ta bort äggen. Men jag gjorde aldrig det. För jag glömde bort det. Så de jävla äggen kokade hur länge som helst. Typ i 25 minuter. Så de kommer inte vara så... goda kanske. Alltså det blir ju inte äckligt. Men jag tycker om när äggulan är lite lös. Särskilt när jag ska ha ägget i till nudlar. Den kommer inte vara lös nu. Ser du? Försöka öppna skåpet här. Vad gör du, Siri? Fokuset blir så himla dåligt på kameran när det är mörkt. Den vet inte riktigt var den ska titta någonstans. Hej! Hej, Vincent! Hej, Vincent! Vill du sitta här bredvid mig? I don't know. Alltså tiden verkligen springer iväg. Klockan är nästan 10 och jag behöver komma i säng. Jag ska ju iväg imorgon på second hand och det är ganska energikrävande. Så jag behöver vara utvilad till imorgon. Jag tänkte ju lägga en del fokus på att faktiskt kolla på kläder imorgon. Och det är någonting som jag vill börja göra mer nästa år. För att jag, alltså jag behöver verkligen uppdatera min garderob. Och jag behöver nya kläder. Men jag vill inte köpa nyproducerade kläder. Jag vill försöka undvika det så mycket som möjligt. Jag kommer liksom inte vara den här personen som bara, nej, jag kommer absolut inte köpa någonting nytt. Alltså om jag behöver någonting så kommer jag köpa det när det kommer typ till byxor och sånt. För att det är så svårt. Det är liksom svårt att hitta i en vanlig affär. Det är ännu svårare att hitta second hand. En av liksom våra största miljöproblem som vi har är faktiskt klädproduktion. Och det känns inte bra i hjärtat att stötta det. Och särskilt inte när det handlar om att köpa kläder som liksom inte är så här akut. Jag behöver det för att jag fryser liksom. Utan det är för att jag vill ha det för att jag vill ha någonting snyggt att ta på mig. Jag har liksom kläder. Men om man ser ur ett perspektiv i vad man liksom behöver. Men jag är så jävla trött på att alltid känna mig ful i mina outfits. Jag är så trött på att liksom inte kunna ha, alltså jag har inte tillräckligt mycket kläder för att varje dag kunna ha på mig någonting bekvämt och någonting som jag tycker är snyggt. Alltså jag känner mig så mycket pikare, så mycket fräschare, så mycket gladare om jag har på mig någonting som jag faktiskt är bekväm i och känner mig snygg i. Att liksom gå runt så här i typ pyjamas och mjukiskläder så ofta som jag gör är inte någonting jag vill. Så jag vill ju verkligen uppdatera min garderob och utöka den. Köpa fler basplagg. Och lite mer kläder som liksom passar mig och min stil. Nu, mycket av det jag har är ju liksom grejer som jag tyckte var snyggt för liksom 10 år sedan. Som jag kanske inte tycker är jättesnyggt idag. Vissa saker funkar fortfarande jättebra, men vissa grejer är bara så här, nej, jag vill inte riktigt ha det på mig kanske. Så jag tänkte jag ska börja titta imorgon och sen nästa år när jag har mer tid så tänkte jag att jag lite mer oftare skulle besöka second hand butiker och kolla på kläder och så och se om jag hittar någonting. Jag tänkte att jag kanske skulle göra en liten typ reels serie på min Instagram nästa år. Där ni så här får hänga med mig på second hand. Och se om jag hittar någonting och så här. Det enda som är jobbigt med att shoppa kläder och second hand i butiker och så. Det är ju att det tar så himla lång tid. Det är liksom inte bekvämt på något sätt. Man måste liksom gå och titta på allting. Och sen så kan man hitta någonting. Man bara, åh, men det här var snyggt. Men så kollar man på det och säger det inte är storlek. Det är ju liksom inte så enkelt som att
som när man går och handlar i en vanlig affär där man bara, för där behöver man ju liksom bara så här, ja men jag tycker det här är snyggt, och sen beroende på vad man har för storlek liksom, så vet man att det finns olika storlekar och man kan välja vad som passar en. Nu kan inte alla göra det, det beror på vad för storlek man har. Alltså så här, Sellpy finns där man kan sortera och liksom filtrera och ha sig, och det är jättesmidigt. Men jag tycker inte om att handla kläder online egentligen. Alltså, för jag handlar aldrig kläder online, för att jag vill alltid prova saker innan jag köper det. Jag tycker inte om att köpa någonting som jag inte vet kommer passa mig. Jag vill prova det, jag vill se hur det ser ut, jag vill känna efter om jag tycker om det. Jag tycker liksom inte om att spendera massa pengar på saker som jag eventuellt inte kan ha. Det känns så himla onödigt att returnera saker. Så jag fick ju liksom så här börja handla online för något år sedan, för att min storlek inte fanns i butik längre. Och det var liksom skitjobbigt, för att det suger att handla online, alltså det gör det, jag hatar verkligen det. Men jag har inte riktigt det problemet längre, så nu kan jag liksom ge mig ut och leta liksom. Jag har liksom inga problem att hitta kläder som passar mig längre i vanliga butiker och sånt. De har liksom storlekar som passar mig nu, så jag har inte det problemet mer. Men som jag sa innan, det är mycket svårare i second hand butiker. Men jag tänker att jag faktiskt ska göra det till en rolig sak, och att det ska vara någonting kul att liksom gå runt och leta och försöka så här hitta så här fina fynd. Och att jag liksom inte ser det som att det är någonting jobbigt, utan mer någonting som är roligt och en rolig aktivitet. Men det får i alla fall vara allt för den här vloggen. Vi ses imorgon igen. Hejdå!